Hej! Och därför att det hon kvar för hela låter du höll det vara irriterande. En låt som är aldrig irriterande till tar vi sitter västlund och så hon nej så är Libor och så. Och så är vi Västmanbor. Oh, come on. Ja, och tar jag och lägger det som jag har gjort. Alltså, jag gör kurs och lägger. Och så lägger jag på det. Okej, bye bye mamma! Vad visste jag att hända? Släckna! Oh yeah. Här då. Ja? Oh, come on. Ja, men nu får jag väl lyckor. Hvis tid skulle se mer, kan jag finna låt och titta att vara irriterande, så skulle dit vi mörka. Och då sätta en kommentar. Ja, så bye bye. Ha det gott.